Vi ska prata om handledning. Om de problem som studenter och handledare kan uppleva i handledningssituationen och om hur man kan hantera dem. Med mig har jag Max Scheja, professor i högskolepedagogik. Välkommen. Tackar. Vi har tillsammans läst en artikel som heter Multi-Voiced Supervision of Master's Students. A Case Study of Alternative Supervision Practices in Higher Education av Olga Dyste, Akulina Samara och Karianne Westerheim. Vad tänker du, Max, är det centrala i den här artikeln? Jag tänker att det artikeln försöker göra är egentligen att beskriva en alternativ form för att handleda studenter på avancerad nivå i masteruppsatser. Och att man försöker att beskriva det på ett sätt så att man inte är beroende av den individuella handledarens insats, utan att man använder både studenter och andra handledare för att liksom betona kommunikationens roll i handledningen och kommunikationens potential, kanske man ska säga, för att skapa en riktigt bra handledningssituation. Ja, alltså den utgår ifrån att det finns några inneboende problem som har egentligen visats i många olika studier kring handledningssituationen. Och där den här relationen mellan handledaren och studenten ibland kan bli väldigt sårbar. Dels beroende på att man kanske har olika idéer om hur handledningen ska egentligen utföras, vad studenten ska få ut av handledningen. Men också att det kan finnas personkemifrågor som så att säga sätter käppar i hjulet för hur handledningen fungerar. Och de har ju presenterar en modell för handledning som har 3 olika delar, och jag tänkte att vi skulle prata om de här 3 olika delarna. Den första är att de har skapat något som de kallar för student colloquia, en slags studentseminarier. Den andra är att de jobbar med grupphandledning, men så har de dessutom individuell handledning. Så att om vi börjar med det här med de här studentseminarierna, kan du berätta lite grann om dem? Tanken med de här studentseminarierna som beskrivs i artikeln, det är just att studenter träffas ganska informellt i grupper där det bara är studenter som håller på med sina masterarbeten. Och där diskuterar de frågor som både har att göra med hur det är att skriva en masteruppsats, men också vad det innebär att förstå de här centrala begreppen inom det ämne som de då skriver sin uppsats i. Men där finns också möjligheterna för de här studenterna att ta upp sådana saker som har att göra med sociala aspekter av att vara student i högre utbildning. Och kanske också fokusera på en del emotionella aspekter som kanske trista situationer, men också roliga saker som de har varit med om. Och de gör det här ganska otvunget inom ramen för de här studentseminarierna som är helt studentdrivna, så att där finns alltså inga handledare med och lägger sig i diskussionerna, utan studenterna driver det här helt själv. Så vad jag förstår så börjar de ju ganska så väldigt regelbundet för det här är studenter som går en masterutbildning om 2 år, och den första terminen så träffas de i princip varje vecka, och de har också en student som är en slags ordförande, så det finns en tydlig struktur också som vad jag förstår är själva en del i varför det här verkar fungera så pass väl. Precis. Och det går ifrån att det blir som ett slags studiecirkel egentligen för de här studenterna. Och till en början så är det så att det kanske är mer utav den sociala diskussionen då som studenterna ägnar sig åt, och att man har möjlighet att liksom prata med varandra. Man får både en social gemenskap, men sen gradvis så ökar betoningen på sånt som är relevant för deras respektive projekt. Så att studenterna grupperar sig också så att de kanske skriver om likartade saker och kan diskutera dem på ett ganska fokuserat sätt. Så då får de här studentseminarierna en ganska viktig formativ funktion där studenterna kan ge varandra återkoppling också inom ramen för de här studentseminarierna. Just det, och Olga Dyste och hennes kollegor där menar ju att
när de har utvärderat det här så visar det sig att studenterna känner sig mer trygga att presentera så att säga halvfärdiga utkast i det här sammanhanget än vad de kanske gör när deras handledare är med. Så där fyller det en viktig funktion som ett sätt att skapa trygghet för studenterna. Och det är någonting som jag tror att vi ofta glömmer bort som handledare. Att vi tänker inte på all den osäkerhet som kan finnas hos studenter och de möjliga svårigheter som det skapar faktiskt för deras skrivande och kanske också för deras tänkande kring vad faktiskt den här uppsatsen ska leda till och vad den ska bli för någonting i slutet. Ja, precis. Men det... Jag tänkte då innan vi går in på deras beskrivning av hur de har arbetat med grupphandledning. Så grupphandledning är ju någonting som är förhållandevis vanligt ändå på sina håll på vissa institutioner. Och vi har intervjuat en lärare i kriminologi, Kalle Tryggvason, som ska berätta lite om sina erfarenheter. Det som är bra är ju att studenterna gör en del av mitt jobb, tycker jag. Man ser att de lär sig ju, både av att kommentera varandras arbeten. För då fick de ju alltid skicka sina utkast till hela gruppen och så fick de läsa och så gav jag kommentarer och sen fick de ge varandra kommentarer. Så att de lärde sig dels av att få läsa förstås och ge kommentarer och att få kommentarer. Och ganska mycket av uppsatsskrivande är ju ganska mycket generella frågor som de faktiskt... Mycket av deras problem var ju relevanta för hela gruppen. Så på så vis är det ganska effektivt för dem, tycker jag. Ja, hans erfarenheter här visar ju på styrkorna med grupphandledning. Och att det verkligen kan användas som ett sätt att ge flera personer en möjlighet att se möjligheter eller utmaningar eller problem med en viss text. Och att studenterna kan bidra med någonting väldigt viktigt i den processen. Ja. Hur skiljer sig det här ifrån vad de presenterar i artikeln, tänker du? Ja, alltså jag tror att det som beskrivs i artikeln är en situation som är lite speciell på det sättet att det är flera handledare med. Så det är 2 handledare och sen är det en ganska liten studentgrupp, 5-6 personer. Och de diskussioner som förs då, jag tror att det finns vissa likheter här och det har att göra med att studenterna kan ge varandra återkoppling och de får också återkoppling från handledarna som då är mer insatta i ämnet förstås. Men där det kan bli en väldigt fruktbar dynamik så att studenterna får syn på olika perspektiv. Och inte minst det som betonas i artikeln då finns det en betydelsefull aspekt i den här grupphandledningen där det finns flera handledare med. Där handledarna kanske inte alltid är överens om vad som är centrala aspekter och den kanske har olika uppfattningar och olika perspektiv som de presenterar. Och det pekar man på som väldigt värdefullt därför att då får studenterna syn på flera aspekter av samma ämnesområde. Så att de också kanske själva utvecklar ett slags säkerhet i att diskutera och kanske inte alltid behöver hålla med andra studenter. Utan mycket av den akademiska diskussionen handlar ju också om att inte vara överens utan att lägga fram sina argument och förklara varför jag tycker så här och varför någon annan kanske tycker annorlunda. Så att det finns en poäng med de här olikheterna och att man belyser dem och argumenterar kring dem. Och det är en del av att vara med i ett akademiskt samtal då, som jag upplever den här poängen i artikeln då, som Olga Dyste och kollegor har skrivit. Ja, just det. Och man kan ju fundera då över vad det är hur upplever studenterna den här formen av handledning? För man kan ju tänka att man kan känna att men då får ju inte bara jag som student fokus på vad jag behöver utveckla utan då behöver jag inte nog med att jag behöver lägga massa tid på att läsa de andra studenternas textutkast. Utan dessutom så kanske jag får höra hur en kompis text behöver utvecklas och så vidare. Och det kan ju vara bra men man kan ju också tänka om man är väldigt fokuserad på sitt eget så kan man tycka kanske att det är frustrerande. Ja, så att jag tänkte, vi har ju intervjuat en annan kollega här som berättar om hur hon har upplevt att studenterna har tagit emot det här med grupphandledning.
Ja, jag tycker oftast att det är väldigt positivt att man uppskattar att man får höra andras problem, syften och hur man tar sig an material och sådär. Jag tycker att det har varit positivt. Sen kan det finnas negativa kommentarer eller att man har hoppats att man skulle få enskild handledning. Men det är oftast när man inte kan följa den tidsplan som faktiskt är utsatt. Det här är ju väldigt intressant hur Anita här upplever att de som tycker att det är problematiskt, det är också de som kanske inte har följt strukturen. Och det här poängteras ju också i artikeln. Vikten av att ha en väldigt tydlig struktur, att man vet vad ens uppgift är vid de olika handledningstillfällena. Ja. Och att man har kanske som handledare då valt ut vilka texter är det som man ska ägna sig åt. Vad jag förstod, de använde sig av en modell där de hade 2 till 3 texter per grupphandledningstillfälle, även om det var kanske 5 eller 6 studenter i gruppen. Just det. Och det där tror jag är en väldigt bra sak att ha i åtanke. Hur arbetar man med struktur och hur förmedlar man den till studenterna? Absolut. Om vi går vidare då på den individuella handledningen. Den fyller ju en lite annan funktion i deras modell. Vad tänker du om den? Ja, man kan väl säga då att om studentseminarierna då hade funktionen att de tillhandahöll en trygg plats för studenterna att diskutera sådana saker som de kanske inte alltid kände sig bekväma att ta upp med handledaren eller liksom pröva nya idéer. Och gruppseminarierna eller grupphandledningstillfällena, ja, där kunde man bryta olika perspektiv och få återkoppling. Så har den individuella handledningsformen en viktig funktion i form av en slags kvalitetssäkring, kan man säga. Så att den individuella handledningen syftar till att också säkerställa att det arbete som studenterna utvecklar under gång håller så pass hög kvalitet som det behöver hålla. Så det är en viktig aspekt som man lyfter fram i den här artikeln. Och jag förstår att en annan del av det här kvalitetssäkringstänkandet så att säga är att studenterna får syn på det specifika i relation till sin egen text, men också vad som är så att säga tillräckligt bra, good enough. Ja, och det här är ju det som är svårt att förmedla till studenter, även om de får läsa tidigare studenters arbeten eller uppsatser. Att få en känsla för var ligger den här good enough-gränsen. Och naturligtvis också om man har många olika betygssteg, var ligger de andra gränserna för att det är riktigt bra och så vidare. Och det här är ju en utmaning som vi som lärare ständigt behöver fundera över. Hur kan vi förmedla de här gränserna och få studenterna att få syn på kvalitetsskillnader i arbeten? Ja, precis. Och det har också att göra, på något sätt så knyter det an lite grann till tidigare teman som vi har diskuterat som rör återkoppling. Att det handlar verkligen om att vara tydlig med den struktur som gäller för de här handledningstillfällena och vad studenterna kan få ut av det. I form av till exempel att kunna urskilja olika kvalitetssteg. Och i och med att studenterna i det här fallet får kommunicera kring ämnesinnehållet med andra och får syn på andra perspektiv, då är tanken i alla fall att studenterna också ska bli klarare över när just arbetet håller så där tillräckligt hög kvalitet. Jag tänkte att vi skulle titta på en modell som jag har arbetat med lite framförallt i relation till forskarhandledning som har 4 olika dimensioner. Och de här olika dimensionerna, de handlar om dels vem som är i kontroll i handledningssituationen. Vem är det som bestämmer vad man ska diskutera och hur man ska diskutera det. Och hur mycket låter man studenten få vara i kontroll, eller hur mycket kan man släppa som handledare? Vad är dina erfarenheter av att jobba med dem? Ja, det är ju en helt central relation, just det här med hur mycket behöver jag som
som lärare ta kontroll över handledningssituationen och hur mycket behöver jag så att säga undervisa och tala om för studenten vad hon eller han ska göra. Och hur mycket kan jag så att säga bjuda in till en aktivitet där studenten själv får pröva det här, pröva olika sätt kanske. Så att det där är ju verkligen en central aspekt. Och det är också någonting som man som lärare tror jag behöver fundera över aktivt i handledningssituationen. Vilket läge är vi i nu? Vad håller studenten på med för typ av problem? När kan man liksom låta det här prövandet gå lite längre? Och när behöver det finnas en struktur så att studenten också ser en riktning då? Så att det är väldigt mycket en förhandling förstås då i det här. Ja, precis som du säger så är det någonting som ofta utvecklas under handledningens gång. Att man kanske är mer i kontroll i början och så småningom så hittar man en form och en struktur och då kan man låta egentligen doktoranden eller studenten driva själva processen i högre grad. En annan dimension är ju då det här med vem är det som pratar och vem är det som lyssnar. Och där tror jag att vi ofta som handledare kan göra helt enkelt, vi fokuserar för mycket på oss själva. Vi tänker att det är vi som ska tala om för studenten. När det egentligen är, det här är ju tillfället att få ta del av studentens tänkande. Och där tänker jag att det är en oerhört viktig sak som jag tror att studenter i högre grad är uppmärksamma på än vad vi själva är. Och att om någon satt och klockade hur mycket tid som går åt till att handledaren talar och hur mycket studenten eller doktoranden talar så är det nog kanske allt för ofta en ojämlik bild som kommer fram. Ja, precis. Och det kanske också, bara för en kort kommentar till det, att det handlar väldigt ofta om att vi har en syn på lärarrollen som att det handlar om att vi ska liksom prata ut kunskapen och det här måste vi täcka av och det här ska vi gå igenom. Men väldigt viktig aspekt tror jag av lärandet, det har att göra med att studenten eller doktoranden i det här fallet då involveras i lärprocessen och själv hör sig själv verbalisera de här viktiga centrala aspekterna. Så att det blir verkligen en avvägning man får göra där. Ja, verkligen. Och då blir det ju att man behöver ställa den sortens frågor som får studenten att prata och att formulera sig. Och det kan krävas en del erfarenhet att utveckla de frågorna. Den tredje dimensionen då handlar ju om relationen mellan, om man fokuserar på produkten, det vill säga texten eller vad det nu är man handleder inom, men oftast en text och processen, alltså hur sker handledningen? Att också prata om formen för handledningen, att ta ett så kallat metaperspektiv och ta ett steg tillbaka. Hur fungerar det här nu? Hur fungerar det när det gäller vem som lyssnar och vem som pratar? Hur fungerar det i frågan om kontroll och vad använder vi handledningstiden till? Men också hur fungerar själva arbetet med att skriva till exempel. Så att den spänningen kan vara svår i och med att man ofta kanske fokuserar nästan bara på produkten. Och den sista dimensionen här handlar ju då om uppgiftsfokus eller relationsfokus. Och vad tänker du om den? Ja, då tänker jag att det har att göra med både naturligtvis vilken uppgift som doktoranden har eller masterstudenten eller vem det nu är som skriver ett arbete har att lösa den uppgiften. Och om det är så att vi i handledningsrelationen pratar om just den uppgiften och att det är det, vad behöver göras, hur kan vi gripa oss an det här. Men också naturligtvis relationen som vi har sinsemellan i den här handledningssituationen. Och vad vi då adresserar för typ av aspekter. Så det finns ju både en social dimension i all handledning, som ju är en undervisningssituation. Men också fokus på det som är det gemensamma sakförhållandet som är i det här fallet då produkten eller uppgiften som doktoranden har att lösa. Så att de här dimensionerna finns ständigt med och vi pendlar mellan dem och det gäller kanske att göra sig medveten om vad är det vi pratar om just nu och varför ska vi ägna energin åt att prata om just det och vad som är generativt i det. Så det är en viktig pedagogisk uppgift. Ja.
Ja, så jag tänker att den här bilden visar ändå på vikten att försöka hitta balans mellan de här olika dimensionerna. Så att för att avsluta här så dels vill jag tacka dig så mycket för att du kom, Max. Och så vill jag avsluta genom att säga att för att vi ska kunna hitta den här balanserade handledningen så kanske vi behöver använda flera olika sätt än bara den individuella handledningen för att tillgodose de behov som finns både hos studenter och hos oss handledare. Tack, Max!